Monty Hall-problemet kommer ifrån ett tv-program där en tävlande kan vinna en bil om man gissar bakom vilken dörr bilen är gömd. När en tävlande har gissat öppnar programledaren en dörr som döljer en nitlott och frågar den tävlande om han vill byta eller stanna kvar. För att ha störst chans att vinna ska man byta, vilket kanske inte är helt intuitivt. Idag när alla läser IT i skolan så kan man ju testa det här med ett enkelt program. Vi tar en slumptalsgenerator och så räknar vi hur många gånger det går bra om det är så att man stannar och hur det går om man byter, och vi utför det här experimentet 1 miljon gånger. Vi slumpar fram en dörr som är korrekt och vi slumpar fram en gissning. Två saker kan hända. Antingen så gissar man rätt och då vinner man ju om man stannar. Eller så gissar man fel och då vinner man om man byter. Och sen presenterar vi resultatet så får vi se hur många gånger man får rätt om man stannar och hur många gånger man får rätt om man byter. Och mycket riktigt kan vi då konstatera att ungefär 33% av gångerna får man rätt om man stannar och 67% av gångerna får man rätt om man byter. Skillnaden mellan en chans på 3 och en chans på 2 är liten, men om vi har flera dörrar så blir det hela enkelt. Tänk dig ett tv-program där en tävlande kan vinna en bil om man gissar bakom vilken dörr bilen är gömd. Det finns 100 dörrar att välja på. När en tävlande har gissat öppnar programledaren de dörrar som döljer en nitlott men lämnar en dörr stängd och frågar den tävlande om man vill byta eller stanna kvar. För att ha störst chans att vinna ska man byta, vilket nu är ganska tydligt. Varför lämnades just den dörren stängd? Skillnaden mellan en chans på 100 och en chans på 2 är så pass stor att intuitionen hänger med på vad som sker.